Jag har gjort ett smart val. Det började med att jag pratade ihop med mina kompisar i nian vad vi ville göra sen i framtiden, och ingen av oss visste. Så då bestämde jag mig för att vi går på natur, då har vi 3 år till att fundera. Men jag började inse att det inte var något för mig. Så då bestämde jag mig för att lämna mina kompisar. Började ensam på bygglinjen. Första året så fick man testa på allt möjligt. Det kan vara trä, betong, plåt, mureri, anläggning och även måleri då. Det jag tyckte var roligt med måleri var att man kunde göra så stor förändring under så kort tid. Man kan skapa liv på ytan. Man får testa allting i ettan, och där får man liksom, lära känna olika yrken. Och sen får man även lära känna sig själv, vad man verkligen tycker om. Jag tycker att det var bra att praktiken ingick i utbildningen. Där får man liksom komma in i riktiga arbetslivet och få liksom känna ett snäpp till hur det är. Det beror på om det är under vintern eller sommar, om det är utvändigt eller invändigt. Ibland har man en lång period där man bara går och spackla och göra underarbete. Ibland går man bara och skrapa utvändigt och måla fasad hela sommaren. Ja, allting är roligt förutom slipning och skrapning. Det är som dammar helt enkelt. Man ska välja efter sitt hjärta. Man ska välja det man verkligen tycker om och inte välja efter kompisar.